Sen 1999 har Borgeby fältdagar arrangerats. Vi har varit med hela tiden och i början så stod vi i en röd loge där uppe. Vi var 10 stycken utställare. Så det känns lite underligt här att det inte blir Borgeby fältdagar i år. Men vi kommer att ändå att vara här i format Studio Borgeby, alltså inspelningar. Lite grann för att lindra abstinensen och det är vårt bidrag till Borgeby fältdagar. Med mig har jag Andreas och Anna som arbetar med Borgeby fältdagar hela året om faktiskt. Det måste kännas mycket underligt för er att, det här, att en pandemi stoppar det hela. Ja, det får man ju verkligen säga. Det var inte riktigt det vi hade förväntat oss. Vi har ju liksom förberett allt ifrån väderkaos, orkaner och ja, mer eller mindre dödsfall att skulle stoppa mässan. Men pandemi fanns inte riktigt på vår radar. Men man får trösta sig med att det är ju så världen ser ut just nu och att det kommer inte att göra här efter oss. Så att vi taggar för fullt för det. Ni taggar för fullt för det, alltså sådant. Vilka var nyheterna här under 2020 års mässa som vi inte får se på det sättet, Anna? Vad säger du? Ja, nej, vi hade ett tema lönsamt lantbruk som innehöll väldigt mycket. Mm. Bland annat var det ett full maxat seminarietält. I alla fall var det så inbokat så tidigt med väldigt mycket på det temat. Så det hade ju funnits här borta. Nu står vi mitt i demoodlingarna och här hade också legat ett lönsamhetslabb. Lite längre ner där vi skulle räkna kalkyler åt besökare och annat spännande. Sen hade vi, ja, vi hade hur mycket som helst i år faktiskt. Vi hade en vildsvins, eller vildsvins, ett viltområde. Vi hade en matsvinsscen. Ja. Ja, och fullmatat med utställare överallt. Så att... Ja, och, ganska, och ja, just det, och jättefint sockerbetsområde här nere också. Speciellt med sockerbetsfokus. Och gropen givetvis. Och gropen givetvis. Alla gamla klassiker var kvar, ja. Ja, självklart. Och några coola maskindemonstrationer också där. Ja, ja, precis. Vi skulle köra en gödningsspridardemo. Och vi hade ju även valldemo som vanligt. Sprutorna skulle göra comeback som tidigare. Så att, ja, det hade varit mycket att bita i. Hur hade en gödningsspridardemo sett ut? Hade man lagt ut på sändning på marken för att se spridningsbilden? Eller hur skulle man gjort det? Ja, precis, i princip så. Men man har ju backar istället man ställer ut. Mm. Och sen så är det hur man arbetar med sektionsavstängning och styrfiler och hela den här biten. Så att det händer mycket på den fronten. Ja, koppla till GPS och artificiell intelligens och hela den biten. Ja, precis. Ja. Precis. Ett lönsamhetsrace hade vi också på sponsoruppkörning där man kunde tävla i vem som kör sparsamast. Det hade varit rätt så en publik. Som sådant, ja. Ja, det vet jag att jag har gjort på Ring Knutstorp med bil däremot. Men det var Ring Knutstorp att köra lönsamt och sparsamt med bil. Ja, det var ju inte, det var inte rätt ställe att göra det på om man ska uttrycka det som sådant. Känner man sig extra taggad nu inför 2021? Ja, man får ju mentalt ställa om först lite grann bara, för vi var ju rätt taggade nu inför mässan som skulle ske om 2 veckor här. Men nu är det bara att lyfta blicken och se framåt istället och se vad vi kan göra ännu bättre och finslipa. Och vi har ju möjligheter till att förbereda ett helt år extra än vad vi hade haft tidigare så att säga. Så att det gäller att ta vara på den chansen och göra det bästa av situationen. Har du fått något gott med sig? Att, om man säger, i det här som att det har blivit, är det någonting som har blivit ni har hunnit jobba extra med ett år som detta? Ja, vi hinner ju preppa mässområdet betydligt bättre än vi hade innan. Liksom. Ja. Alltså, vi hinner så nya gräsmattor, vi hinner förbereda nya demoodlingar. Mm. Vi hinner ta in, arbeta igenom de här demonstrationskörningarna mer så att de blir liksom fräcka och häftiga och intressanta. Ännu mer, du är bra. Ja. Så att, och något annat som har varit gott är också att demoodlingarna har ju fått ett extra fokus. Man kan säga det är ju, de har ju alltid varit intressanta och viktiga, men nu när ingenting annat som ni ser finns omkring så har ju de känts som att de har fått extra välförtjänt strålkastarljus. Mm. Som kanske försvann innan, kanske lite grann i det stora bruset om man inte var riktigt demointresserad. Nej, inte försvann, men det har lyfts lite extra. Ja. Mm. Ja. Ja, som sådant. Som sagt var, det här var en liten dos om Borgeby med hjälp av Studio Borgeby och jag tackar Anna och Andreas för att ni kom hit och pratade med oss. Tack så mycket. Tack.